gäller att vara med i skridskoåkningen, det gäller att vara med att hjälpa puckförande kompis när han har pucken så att man kan flytta pucken snabbt. Backlund tappade första teckningen, Chipatchoff i den första ryska formationen som alltså också innehåller Alexander Ovechkin, där hade han pucken, åttan. Ovechkin, Plotnikov och Chipatchoff, och här ett jätteläge på Oskar Möller, titta vilken chans för Möller som gör, sådär! Sverige tar ledningen och tystar hela arenan, och Rassia finns det ingenting kvar av efter 19 sekunder. Ja, landet såklart, men ropen här inne är borta, efter 19 sekunders spel tar Sverige ledningen, och skulle det här hålla, då kan vi snacka om att det var en smakstart som höll hela vägen. Ja, jag såg att Ovechkin tacklade Backlund högt upp i banan, där ser ni upp i bild och sen blir det en kontring. Snabb passning, och det här gör han ju iskallt, Oskar Möller. Snabb dragning, där såg vi utanför bild, tackling på Ovechkin. Jättebra spel, avlastning, går direkt och sen iskallt mellan benen. Mikael Backlund till Joakim Lindström som öppnar banan för Oskar Möller, 1-0 Sverige efter 19 sekunder. Möller finner lagkompisen från Skellefteå med friläget. Vilken chockstart. Oj, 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 wow. Det är lite fundersamma ut, så att det är en bra utveckling för Sverige. Medvedev skickar in, det är en dålig vinkel för Plotnikov, kommer mål! När han får öppet mål efter att Anders Nilsson fastnat liggande i princip. Så får Ryssland kvittera, Peter. Ja, det där såg lite märkligt ut, tycker jag. Jag måste kika på det där lite närmare. Lokomotiv Jaroslav, Sergej Plotnikov. Första VM-turneringen, sjätte målet för honom, det första i slutspelet. Ja, det är Anders Nilsson där som efter den där benparaden och puckparaden helt tappar balansen, tappar skäret och blir liggande på isen. Det var väl inte den bästa insatsen han har gjort. Det där är ju ganska onödigt, för att det är dåliga vinklar både på första skottet och andra skottet, tycker jag. Så att, ja, där får han underkänt, Anders Nilsson. Och Sergej Plotnikov gör sitt 12:e VM-poäng. Gustav Nyqvist är utan balans. Chirokov, och vad bra han gör det! Chirokov gör 2-1 med några lätta kroppsfinter. Och dragning med pucken. Så skjuter han genom Anders Nilsson till 2-1 Ryssland. Sergej Chirokov. Se här nu om... Nej, domarna pratar bara ihop sig. Nej, de ska... Ska de ringa på målet? De har öppna påstörren, men nej. Nej, det går inte att ringa. Det är klockrent mål. Ja. Det finns inget att ringa på här. Han luggar en svensk i neutral zon som är Gustav Nyqvist. Några dragningar klubba. Med puck och klubba bara. Och Nyqvist, och så finner han ett hål, verkar det som, på Anders Nilsson. Som mycket enkelt får ge sig för andra gången. Det är två billiga ryssmål i den här matchen. Ja, det är det faktiskt. Jag tror det går under benskyddet på Anders Nilsson. Det är möjligt att det finns någon touch med där som vi inte ser. Någon liten touch som kan stå... Förlängs av Niklas Danielsson. Oskar Möller, svensk första formation, på väg in. Möller sätter lite press på Belov. Och det är bra, Sverige vinner pucken. Backlund tar stått av Lindström. Det här är en bra chans, och Lindström skjuter stenhårt. Men han lyckas ju få den där. Sergej Bobrovski under kontroll, men det är tillfället. Det här är jättechans, och så tar han den! Han räddar den! Det får han inte göra. Lindström på returen. Vilken räddning av Bobrovski. Öppet mål på Oskar Möller, men räddningen är ju turneringens. Och Bobrovski kliver fram med ett målvaktsspel vi hade helst sett att vi inte fått ifrån rysk sida. Vilken jättechans för Sverige att 2-2 med den bästa formationen i matchen, tror jag. Men Bobrovskis räddning, den kommer vevas några gånger, Leif. Är det VM-turneringens häftigaste räddning? Oskar Möller med starkt självförtroende. Först den här, han tar med axeln, det är bra gjort. Men Möller med allt sitt självförtroende får inte nita dit. Öppet mål, Leif. Titta här. Det är lite tv-räddning över det hela. Man har ju plockhandsken i den positionen, och det är klart att då går ju pucken nästan rakt i plockhandsken. Ja, så att, och den vill han ju gärna visa kanske också, eller han gör rörelsen framåt med handsken, men visst. Handsken åker rakt ut och byter nu när Sverige är fulltaligt. Anders Nilsson styr undan och ser upp när Belov kommer! Där släcks ljuset! Sverige fick inte undan pucken. Riktigt, riktigt synd att det där målet kom. Och här håller jag med Sanne Lindström från första perioden också. Vi hade några sådana sekvenser när vi inte får ut pucken i zon.
studsar här liksom blir lite för enkel. Vi vänder oss med spelet. Jag tycker Anders Nilsson lägger ut pucken liksom för mycket rakt ut också istället för att styra ner den mot hörnet. Så att just där när de får vända spelet och ha kontroll över pucken så enkelt tycker jag är... Det var synd. Precis när vi hade klarat den här utvisningen så bra.